Ett av de första namnen Andreas anplitar är när han sätter upp AIKs startelva måste vara Nils-Erik Johansson. Ytterbacken och lagkaptenen är en raritet i dagens fotboll. För det är ju numera så att de allsvenska fotbollsklubbarna har spelaromsättning som nästan är i klass med hockeyns elitserieklubbar. Och det betyder att en spelare som varit i AIK sedan 2007 när han vände hem från Leicester är en veteran. Och det finns få andra i klubben som varit där lika länge. Det är väl Per Karlsson och Kenny Pavey som kommit och gått lite som har lika mycket förflutet i AIK. Och så tränar teamet Andreas Alm och Nebojša Novaković. Men annars vet Nils Johansson precis hur det är att tillhöra AIK. Det är stormar och det blåser till. Och man jagar guld och man ska vinna och så blir det inte alltid riktigt som man har tänkt sig. Men stabiliteten i Nils-Erik Johansson går inte att komma ifrån. Och han är där och gör sitt jobb vecka ut och vecka in. Och det vill han fortsätta med. Och gärna det i AIKs gulsvarta dräkt. Som vanligt börjar vi med en faktaruta. Ålder? 35. Familj? Fru Alice och två barn. Dylan fyller 4, Lukas fyller 7. Bor? På Resare. Utbildning? Nej. Fotboll? Nej, för sig, tränarutbildning. Och sånt där, det är väl den. Lön? Ja, helt okej. Okay. Om du tittar tillbaka i karriären, vad är den största fotbollsupplevelsen som du haft? Nu har jag hört den här podden, så jag har faktiskt funderat på det här. Och det är kopplat till hela tiden vilket år man är sådär. Alltså det är självklart om man ser tillbaka SM-guld och året vi vann trippen 2009 med AIK. Men sen samtidigt är det är massa steg på vägen när jag var ung och man vann Sankt Erikscupen. Det var ju stort, störst då, antar jag. Men ser jag tillbaka så är det SM-gulden, eller SM-guldet, och det är året 2009. Sen skulle jag även säga ligacupen i England. Den bästa spelaren du spelat med? Stefan Effenberg. Är det någon medalj som du värderar lite extra högt? Jag skulle säga SM-guldet. Det är tajt med SM-guldet och ligacupen där. Ligacupen är för att det är lite ovanligt. Det är inte så många svenskar som har fått den. Och SM-guldet är för att egentligen där delaktig mycket och kapten när inte tjäna kunde, så då, det känns extra speciellt. Värsta motståndare som du stött på? Lag? Nej, eller spelare. Med en spelare som du inte riktigt gillar. Ja, precis. Jag gillar, jag kommer ihåg Les Ferdinand när han spelade i Tottenham. Det var Sheringham, Les Ferdinand på topp och det var ingen lätt med uppgift att han var fysiskt mycket starkare och snabbare och bättre på allt i stort sett. Så det var jobbigt. Annars skulle man säga Arsenal när de var som bäst, när de gick obesegrade det året, var ju omöjligt att stoppa. Det var ju spelare överallt som flög fram. Häftigaste publiken du spelat inför? Vad ska jag säga där? Liverpool, nu har jag varit i England där, så det är ganska många. Även Leeds hade en ganska hetsk stämning. Celtic också har ju spelat mot i Europacupen. Svårt att hitta ett. Är någon arena du tyckte var speciell att spela på? Det är klart Old Trafford är bra. Ligacupen i finalen, vi spelade inte på Wembley för den byggdes ju då, så vi spelade på Millennium Stadium i Cardiff. Och när den är slut så, det var väl en tag, 75 000 och sånt där. Det är klart det var häftigt. Har du några mål, eller kanske tacklingar eftersom du är med back, som du googlar fram på YouTube eller något liknande när du vill visa något eller njuta något? Det är väl de här alla videofilmer och klipp från hela säsongen. Men då är det framförallt 2009 som står ut. När man vann så mycket och... att det är ofta supportrar som gör dem på något sätt, och det är en massa härliga bilder och så lite skön musik bakom, så det var ett tag sedan sist man får skapa nya minnen hela tiden. Jag vet inte om du tillhör dem som byter tröja med motståndare, och i så fall är det någon tröja som sticker ut som du är lite extra glad att du har?
Jag hade Henrik Larssons. Vi mötte ju dem i Europacupen med Blackburn. Då bytte jag till med den. Men vi hade folk på besök där från Sverige. Mina föräldrars kompisar. Så mina föräldrar lyckades övertala mig och ge tröjan till dem. Vilken nog var en av de största missarna jag gjort någonsin. Den har varit häftig. Men jag har Mellbergs. Jag har Mellbergs i Aston Villa och Ljungbergs i Arsenal. Och Erik Edmans Tottenham. Även Björklund när han var i Sunderland. Så jag har faktiskt en bra samling hemma. Vad kör du för bil? Jag kör BMW. Vad röstar du på? Moderaterna. Vad har du för motto? Fortsätt andas skulle jag säga. När var senast du grät? Jag tror inte jag grät när vi fick Dylan, men jag grät när vi fick från första mål. Gjorde jag i alla fall. När var senast du var onykter? Jag hade hoppats på helgen den här, men det var ju ingenting. Min fru var sjuk, så jag fick det. Du fick vara nykter? Det var i måndags. Förra måndagen. Vad blir det? Vad är det för dag idag? Idag är det måndag. En vecka sedan. En vecka sedan. Ni hade spelat helt enkelt. Vi med spela på söndagen och så hade vi ett event på måndag. Vad läser du? Självbiografier. Keith Gillespie just nu. Har även läst Roy Keane. Det är väl det. Har läst alla. Jag läste igenom alla Wallander och Sjöwall Wahlöö och allt det där. Och Dan Browns också som var duktig, som var bra. Nu blir det självbiografier ett tag. Vad lyssnar du på? Rockklassiker. Vad ser du på? Serier, Vikings, Walking Dead. Vad surfar du på dator eller smartphone? Det blir mest kvällstidningarna, lite Blocket och Hemnet. Sociala medier, hur aktiv är du där? Jag skulle vilja vara mer där. Jag skaffade Instagram för inte så länge sedan. Men jag har svårt att hitta någon bra rutin där, vad man ska lägga ut hela tiden. Twitter har jag, men följer mer än att posta saker. Vill du ha ännu mer om Nils-Erik Johansson så är det bara att lyssna på podden via Acast. För där får du en massa länkar med extra information, det vill säga till klipp och till artiklar om huvudpersonen som podden handlar om. Så det är bara att gå in på Acast och lyssna på podden där. Allsvenskan 2015, som vanligt så är det på något sätt att man från AIK-håll så siktar man högt och gärna guld. Vad tror du om chanserna? Vi har ju startat helt okej. Nu är det så att det är flera andra lag som har startat bättre. Och det är väl de lagen som ska vara där uppe, det är Malmö, Göteborg och Elfsborg. Och sen så är det vi, och sen ser jag väl även Djurgården har ju gått bra, och även Hammarby fram tills ett par omgångar bara. Så det är ganska många lag som har en ganska bra poängskörd tidigt. Så det kommer bli en lång säsong och vi vill vara med. Och tidigare år så har Malmö sprungit iväg och haft någon så här 6 eller 9 poäng hela tiden upp. Så det är försöka få att det är kanske bara 3-4 poäng som man är hela tiden är lite tajtare med. En känsla är ju att allsvenskan är lite mer skiktad kanske. Att vissa topplag, precis som du säger, flera topplag rycker ifrån. Är det bra om allsvenskan blir lite så mer skiktad att inte 10 lag kan vinna SM-guld? Alltså visst, det är väl bra för de klubbarna som är med där uppe att hela tiden få Europaspel och kontinuitet i Europa och sånt där. Och det är ju bra, men samtidigt är det en viss charm med att alla verkligen kan slå alla. Liksom att Falkenberg lyckas leda med 2-0 mot Malmö på något sätt. Det var ju 3-3 den matchen. Att det ändå finns chansen är ju ganska mysigt på något sätt, skulle jag tro, som supporter. Men absolut, för det bästa så har det ju varit att något lag, likt Malmö kanske, får den här framgången. Men samtidigt, man blir sönderköpt eller ganska snabbt också om det går för bra. Och det är ju Malmö, nu har de värvat jättebra, men det fortsätter deras framgång. Då kommer ju de här spelarna också vilja sikta högre igen. Så det är på gott och ont.
Apropå sönderköpt, hur frustrerande är det att även AIK måste ju, jag menar, ni släpper spelare, ni gjorde ett bra ekonomiskt år förra året, mycket tack vare spelarförsäljning. Mm. Men som spelare vill man väl ha kvar de bästa? Visst är det så. Alltså det är, men samtidigt, vi är den här, ja, på den här nivån i näringskedjan. Och det skulle kännas fel att hålla tillbaka om det kommer Palermo eller Real Madrid. Det går ju liksom inte, det går inte att säga nej till det. Det liksom för spelarens skull att ta den chansen och få den chansen att bli utbildad ännu mer. Så det är blandat. Man vill ha dem kvar, men samtidigt vill man unna spelaren att ta sig ut, kanske komma hem igen. Det är många spelare nu, svenska, som kommer tillbaka i ganska bra ålder, innan 30 liksom. Vet inte, de kommer inte hem för att det är slut, utan de kommer hem för att få nystarter eller ja, kanske vara skadade ett tag och sånt där. Du har ju varit hemma rätt många säsonger nu. Mm. Vad är din bild? Känner du att allsvenskan blir bättre? Eller är den ungefär likadan som när du kom hem? Vad var det, 2007 eller 2008? 2007 var det väl? Ja, 2007, precis. Ja, känner du att den blir bättre eller känner du att det liksom... Det blir, alltså framförallt skulle jag säga att de ser de sämre lagen eller mindre klubbarna, att de blir bättre. Vissa som kanske var strykgäng ganska länge har lyckats hitta någon röd tråd och kanske haft en tränare länge och lyckats bygga upp ett fungerande spel och kanske behålla en stomme och fylla på med spelare därifrån. Det är väl där den största skillnaden, att de sämre lagen, om man säger så på pappret, har blivit bättre. Har fått bättre organisation, liksom hitta en bättre tråd i sitt spel och trott på det. De största klubbarna som ligger topp 6 eller topp 5, ja, de är ganska lika skulle jag tro. Krigar med det här med ekonomiska biten och lever lite på spelarförsäljningar. Ni har ju varit med i toppen, men inte sedan då 2009 vunnit SM-guld. Vad är ni har saknat? Ja, den här, det är ju kontinuiteten på något sätt. Att lyckas att vara lite mera, vad säger man, typ ruthless på engelska, jag vet inte vad det är, hänsynslösa liksom i alla matcher, att ha samma nivå hela tiden har vi inte lyckats med, att på något sätt att ha den här killerinstinkten om igen, oavsett om det är Malmö, Göteborg eller om vi åker till Gävle, Falkenberg. Vi har ju åkt på plumpar mot, om man säger, sämre lag flera gånger, och det ska man verkligen vinna, då måste du åka dit och kanske gnetar fram en 1-0 eller något sånt där och baka därifrån och glömma matchen. Vi har för många gånger på plumpar mot, om man säger, sämre lag. Var ligger ansvaret för det? Är det på ledarsida? Är det hos er spelare? Eller? Alltså, i slutändan så är vi spelarna. Vi som gör det, tycker jag, i slutändan. Oavsett vad en tränare säger så måste ju det måste ju komma in till spelarna. Det är spelarnas ansvar att ta det. Sen såklart så har ju en tränare också ett ansvar att motivera, se till att alla är på topp, och de som kanske har svårare att bli motiverade vissa matcher, att man ligger på dem lite mera. Men ja, det är en svår nivå. Man märker det på alla lag eller överallt, att det gäller att ha samma nivå hela tiden. Sen behöver man inte vara superhögt hela tiden, men i alla fall konstant högt ska jag säga. Inför i år så har ni ju skiftat en del i backlinjen om. Ja, det blev ju så av naturliga skäl. Hur svårt är det att ställa om till just apropå kontinuitet? Alltså jag skulle säga backlinjer är egentligen att de lättaste ställena att flytta runt. Jag skulle säga att linjen är ganska tydliga, vad man ska göra, vad arbetsuppgifterna ligger, framförallt när vi spelar fyrbackslinjer. Det är ju ganska standard, de arbetsuppgifterna man har. Det är liksom, det är press och det är understöd och man ska täcka varandra och liksom det är liksom det. Det som har varit bra i år, det är skyddet framför oss från centrala mittfältarna har fungerat bättre än tidigare år. Och det har inte blivit lika mycket Hawaii-spel, kan man säga. Vi har haft kontroll på det, vilket har... Det är det, tycker jag, som har gett oss chansen. Och vi har kunnat vinna varenda match, alla vi har spelat i stort sett. Så det var liksom, vi har kryssat några för många, men vi var alltid där. Vi gav oss chansen att vinna. Det sprang aldrig iväg, vi låg inte under med 2-0 och sånt där, utan vi... Oavsett om de gjorde en kanske dålig prestation så var de ändå med i matchen. Och det är bra, det är viktigt. Det är därför vi fick, eller har fått, en godkänd start. Liksom. Du är ju i AIK så på gott och ont. Det är mycket engagemang, mycket uppmärksamhet, mycket passion. Det kan ju blåsa till och har gjort under de år du har varit här. Hur är det att vara del av det?
man har blivit van. Det är någonstans, det är som en cirkel, känns det som, i AIK. Att det är liksom högst upp i cirkelkanten, då stormar och blåser, sen går ner och blir lugnt och fint och så fungerar det ganska bra. Och sen så händer någonting och så blåser det upp någon storm, om det är på kontoret eller om det är med arenan eller om det är med i truppen. Det är alltid olika, känns det som, att det kan hända. Det kan blåsa lite var som helst. Och det är någonting vi lever med. Alltså, vi lever tätt inpå med supportarna, så det är mycket som kommer ut då, antar jag. Och det är lätt att komma ut i medierna och sociala medier, så det är ganska lätt att, om man är missnöjd, så är det ganska lätt att få ut det ganska snabbt faktiskt. Så då. Jag menar, du har ju spelat i Tyskland och England där man ju har ett mycket längre avstånd till fansen på något sätt. Hur är det att leva så nära fansen? Man får vara lite försiktig. Man är lite... Ibland så får man liksom behandla till och med kompisar som AIK lite så att de är en journalist. Alltså man får vara försiktig vad man säger till dem också, för att man vill inte att det ska komma ut någonting, att de ska säga det vidare någonting som kan vara viktigt. Eller, så det, man är försiktigare helt enkelt, skulle jag. I alla fall i allmänheten. Och det, när man blir äldre eller när man är yngre och kanske vill gå ut och dricka någonting, så kanske man tänker efter så mycket. Men nu när man är äldre så väljer man sina dagar bättre och vart man ska gå kanske. Har du varit med om det, att du sagt någonting lite oförsiktigt som blåst till? Nej, jag har klarat det ganska bra faktiskt. Så det är väl någon gång som man har... Jag pratade med någon styrelsemedlem i AIK som inte jag visste satt i styrelsen. Och liksom, man öppnar sig lite för mycket kanske om vissa saker som, när man bara tror att det är en support. Men det var någon kille som satt i styrelsen, så fick man reda på det. Du fick tillbaka en passning kanske? Ja, liksom okej. Och sen liksom, man får hjälpa. Han sitter, okej. Ja, jag hoppas han inte missuppfattar då. Eller... Men är det jobbigt att behöva känna det? Att jag måste tänka att just till och med vänner som är AIK får nog ligga lite lågt. Visst, det kan vara jobbigt. I alla fall om man har liksom middagsbjudningar hemma och tycker att det är en ganska lugn miljö. Att det, och så kanske det är något par som kommer som kanske lite nya, och så är det en fotbollskille som vill jättegärna sitta och prata fotboll. Och även om det är en Hammarby eller Djurgård eller AIK, så vill ju de prata. Då blir det ju lite att jag vet att nu får jag hålla igen lite. Kanske mot en bra kompis som jag känt länge, som man kan liksom, verkligen kan prata öppet med. Som jag vet att det här stannar mellan oss liksom. Så det, man får vara lite på tårna. Men det positiva kring det är att det måste vara häftigt att spela i en klubb som engagerar så många. Alltså jag skulle svårt att göra åt andra hållet. Alltså jag gillar ju krav, att det ska vara en kravbild och det ska vara höga krav och att man ska ha ett stort ansvar på oss. Det gillar jag. Men jag skulle liksom att det är en skillnad på att vinna och förlora. En enorm skillnad till och med. Det är liksom snudd på för hög skillnad att liksom vi kan vara absolut bäst till absolut sämst på 3 dagar. Så är det ju. Och det är ganska, jag tycker det är ganska skönt att leva i en sån värld. Tyvärr rycks man med lite själv också. Familjelivet påverkar också att man går ner sig efter en seger, eller man är glad efter, nej, man går ner sig efter en förlust och är glad efter en seger. Så jag har vad jag skulle komma fram till där, men det är åt andra hållet, en klubb som inte har det. Det måste ju vara ganska lätt eller kravslöst att bara gå ut och bara nej, okej, vi förlorar idag, ja, men det är en match som en vecka igen. Liksom. Jag tror inte jag skulle gilla det. Har du någonsin känt dig rädd för de sidorna när man då 3 dagar senare anses plötsligt vara sämst i Sverige? Alltså inte rädd, men alltså jag har ju fått gå fram och konfrontera supportrar när vi har åkt ut mot cupen, mot Sandviken för några år sedan, och liksom att vi förlorade där och gå fram liksom ganska själv mot en klick. Jag kan inte säga att jag är rädd, men det är absolut inte roligt att gå fram. Jag vet att alltså 10 gånger 10 när jag har gått fram där, fine, då har jag fått ta lite så här glåpord och sånt där. Men det går ganska snabbt över till något konstruktivt, tycker jag. Om det liksom att kom igen nu, vi är med er, alltså från supportens sida, vi vill att det ska gå bra för er. Varför går det inte bra? De är frustrerade såklart. Men varenda gång jag har fått göra såna här grejer, att man är supportrar, kommer fram och varit missnöjda och liksom
ja, då börjar jag med varför går det inte bra, varför vinner ni inte, varför kämpar ni inte eller något sånt där. Och det, man får ju stå där och ta det, och sen till slut så har liksom, ja men kom igen nu, vi är med er. Eller hur, vi är med, vi ska göra det tillsammans och vi kör på. Så man, när man har gått därifrån, då har, det liksom, har man i alla fall haft en positiv känsla och inte liksom haft en negativ känsla att det här kan bli tufft nästa vecka igen om vi torskar eller sånt där. Utan man, de gångerna jag har gått fram så har det varit bra, tycker jag. Hur upplever du, AIK har ju menar fått kritik för att man har en dialog med alla supportergrupperingarna och det finns ju de supportergrupperingarna som är mer våldsamma. Hur upplever du den problematiken som uppstår där? Ja, det är, alltså det är väl framförallt det man, det är, de flesta, det är firman är ju ökända för att de är, det är väl den grupp som har mest, alltså på något sätt, de har ju mest respekt med sig på något sätt, de har fått det, det är någon typ av rädsla av alfahane bland grupperna. I slutändan är det deras ord som gäller bland supportergrupperna, det är det som är känslan. Sen, ja, hur ställer du dig till det? Alltså de man har träffat så där, de vill ju liksom, de vill ju klubbens bästa, och det är liksom ibland är det på gott och ont, det blir för, lite för mycket hjärta, lite för lite kanske hjärna ibland, att de verkligen vill extremt väl, men det går inte, de säger så här, de jag har träffat kanske inte är de som är ute och slåss heller, utan det kanske är lite mera lugnare killar liksom, som har varit med lite längre i firman också, så det är ingenting som jag står bakom, och att det här med att det här med slåss och sånt där, det kan jag inte alls acceptera, och framförallt på arenorna att det händer någonting där. Vi har varit ganska lyckosamma med AIK att arenorna har varit bra. Det som har hänt i det här utanför, och det att vi ändå blir kopplade till det, att det är en fight som pågår i Gransåsparken på en tisdag, och så har de på sig AIKs dukar mot Bayerns dukar. Det är liksom, jag kan inte se hur det är kopplat till fotbollen alls. Så det, men det är en stark gruppkänsla i det här, de som går med i den här gängen. Så det är som ett lag, skulle jag tippa. Man känner sig tillhörig, man kanske är osäker och kommer in i ett gäng som man känner att man är delaktig i. Så det, jag tror att det är ett problem för många ungdomar att de hamnar in där och vill bevisa för sig själv och för alla andra också. Vilket ansvar har ändå klubben när det gäller att liksom visa att men det här står vi inte bakom? Jag menar då även på spel. Vi går ju ut ganska bra med AIK-stilen som vi har, och vi har även pratat fotboll för alla och hur liksom fotboll unite som det var nu på Lennart Johansson Academy Trophy där. Så vi försöker komma ut i skolor, och framförallt där är det ju. Det är väl där vi försöker nå fram. Det är väl lite enklare, jag tror, att komma ut till de här grupperingarna som redan är satta är nog svårare. Och försöka få dem att ändra sig, det kan nog vara för sent. En annan inflammerad debatt i svensk fotboll är ju det här med bengaler, som ju blivit väldigt polariserat på något sätt. Det är ju klart att det inte är tillåtet, men ändå många fansgrupper är långt ifrån, många fler än bara AIKs. Men hur tycker du att man ska lösa bengaldebatten? Eller? Alltså det verkar blivit en grej att de får uppmärksamheten, att det blir, ja, att de får det här avbrottet, att det har blivit en grej där, och det tycker jag är synd, att det blir, alltså när du drar igång andra halvlek och så går det 5 minuter och då tänder man, det kan inte riktigt koppla varför man gör så, för det är enbart till nästan för att förstöra eller få det här avbrottet. Och det, däremot om man liksom, om alla går ut till andra halvlek eller första, om man då drar igång, ja, fan, då kanske det tar 7-8 minuter, sen försvinner det på de flesta arenor, tyvärr inte på Friends grytan, så det, där tar det inte för lång tid för röken att försvinna. Men att man då gör det då tycker jag, då skulle det kunna funka. Men det här med att det kommer liksom, jag vet inte vilka matcher det var, att det kommer efter 3-4 minuter, det är ju då känns det onödigt. För då är det ett breakdown på 7-8 minuter, det blir jättelångt då. Förstår du, i Malmö så har man ju haft mycket diskussioner senast, eller en match mot Elfsborg, så gick ju spelarna av utan att tacka fansen efter det hade varit massa eld. Sen går det ju alltid att diskutera om det var därför eller inte. Eller så. Ja. Men de har ju varit tydliga, både Max Rosenberg och Harald, vad de tycker om det här. Tycker du att det är bra att spelare på så sätt markerar att det här köper inte vi? Absolut. Alltså de försöker göra på det sättet. Samtidigt, du straffar ju 95%, 99% som inte gjort speciellt mycket också. Vilket är synd.
Det är ju inte... Jag skulle tro att det är många på redan som tycker det är häftigt med bengaler, men samtidigt när det blir sådana långa avbrott så tycker inte de om det heller, att det blir ju för lång tid. Liksom, har du småbarn eller något sånt där som sitter där, det är inte så kul för de måste sitta och vänta extra. En match blir 30 minuter extra lång. Då väljer de sen att inte gå för att det blir för sent. Så det... Nej, det, jag är verkligen inte emot bengaler, men bara att det sköts, att det sköts bra så att det inte blir de här jättelånga avbrotten. Det är väl det som jag tycker jag är största. Fast de som är säkerhetsansvariga säger att det är så otroligt farligt och det är bara en tidsfråga när någon kommer bli skadad och det är illegalt. Tyvärr, och... ja. Det, så är det ju ofta. Att det här riktiga beslutet kommer nog hända när någon har bränt sig. Rejält. Så det hände ju samma sak med fyrverkerier och smällare. Att det togs inga beslut för en någon domare fick vad heter det, tinnitus eller något sådär, att det var riktigt tinnitus precis. Ja, så då, det är då besluten tas. Man hoppas att de som har hand om den här frågan vågar ta ett beslut innan någonting händer, att alltså, någonting som alla kan följa, och det hade varit det absolut bästa. Men just att man som att du säger att jag har ingenting mot bengaler, ibland blir det ju så att man kanske tycker att spelare och ledare inte tar tillräckligt avstånd, eller är det svårt? Kan man vara till och med så att jag vågar inte, för då får jag fansen emot mig? Så kan det nog vara i många ställen. Sen, jag vet inte vad Malmö har, hur de har, de känner väl att det påverkar deras spel, har jag förstått. Att, det har inte jag märkt av i AIK, eller några som jag har pratat med, att uff, det här är inget bra, varför har det så långt break, att man kommer i rytm och sånt där, det köper inte jag riktigt, att det blir, att det har varit så där. Men det, ja, det, alltså är det liksom i paus och innan matchen, då är man ändå inte igång liksom, på något sätt. Det är däremot de här avbrotten mitt i, det är jobbigt, det tycker jag inte är bra. Så ja, jag... Men det läskiga är alltså när någon kommer skadad, och någon kommer bli det. Och då sitter vi här och varför gjorde vi ingenting innan det? Det är väl det som är synd. Barcelona har ju en känd ungdomsakademi som framgångsrikt plockar fram spelare. Ajax likaså, Manchester United, ja det finns några stycken. Och så finns det ju naturligtvis Bayern München. Det var just den tyska storklubben som lockade Nils-Erik Johansson att lämna AIK efter blott några månader i klubben, och då som tonåring. Det var svenske Björn Andersson som var med och byggde upp Bayerns ungdomsverksamhet då, och som sedermera levererat ett gäng talanger. Nils-Erik Johansson var med rätt länge på tåget, men hade inte tålamod nog för att hänga i tillräckligt länge. Istället tog sig den någon annan väg, karriären. Och den blev ju rätt okej ändå, även om det inte blev som kanske Bastian Schweinsteiger och en del andra. Du kommer ju utanför Stockholm, Järfälla-trakten, och började sen i BP och AIK och sen Bayern München. Hur stort var det att gå som tonåring till Bayern München? Ja, det var, alltså, man visste inte så mycket. Alltså Bayern München visste man ju om, men egentligen Tyskland var väl ingen så här superliga. Det var ju Premier League som gällde tipslördag hela uppväxten. Så. Men när jag var till nedbjuden tillsammans med Majestrovic, Maje, vi åkte ner och tränade en vecka. Och det var ju Björn Andersson som var juniortränare eller Ajugen där nere. Så det var nästan som ett träningsläger på något sätt för mig. Och jag hade inga problem att träna fotboll. Jag har ju fortfarande inte. Så det var bara kul. Jag kände ingen hemlängtan eller någonting. Mina föräldrar fick lite skit, fick de. Men för att jag var Varför fick de skit? För att du var för ung? Jag var för ung, ja. Det var mina föräldrar som fick skriva kontrakt och sånt där. Jag var 17 år. Så de fick ta lite från att de var oansvarsfulla och sånt där. Det kom inte fram till mig förrän långt senare när jag var äldre. Men nu för tiden så är det ju nästan enorm att det... Jag vet inte hur många ungdomar som är ute och spelar i Europa. Men det var... Den första när vi var små, det var väl Jon Rödlund och Per Zetterberg tror jag som tog den flaggan. Men det var jättehäftigt. Fick en jättebra utbildning i fotboll. Tyskland och framförallt Bayern München framstår sig ofta som väldigt tufft och hårt. Var det så tufft?
Ja, det, alltså, jag gillar den här den tyska stilen, kom i tid, respektera dina äldre på något sätt. Att man niar ju alla äldre och kan dua de som är lika gamla. Det, jag gillar den mentaliteten faktiskt och den respekten som finns. Sen, alla gick ut, det vart ju tidigt som ett jobb, vilket är bra för att om man nu vill ha det som ett jobb, då måste man ju se det som ett jobb också. Det blir liksom seriöst direkt och man får ta hand om sig själv, jag bor i lägenhet och du får börja betala räkningar. Och man kräver det, alltså vi kräver det av våra unga som ska upp. Vi vill få fram så många unga som möjligt. Men då krävs att de är vuxna också. Och många av dem är ju inte det, de bor ju hemma. De har inte betalat någon räkning eller har precis fått körkort. Så det är det man vill få fram. Så jag tror han också håller med, om man ska bli vuxen och bli utvecklad på nästa nivå, då måste du flytta hemifrån. Det tror jag. Var liksom avgörande i hur Bayern plockar fram, för de är ju oerhört skickliga på att ta fram spelare ända sen, jag menar Björn, ni var ju flera som kom fram ur den generationen och bara fortsatt. Vad är det som är det att man blir vuxen helt enkelt? Alltså du blir vuxen sen, för du har jättebra träning och extra träning och individuell träning hur mycket du vill i stort sett. När vi kom ner dit och vi gick inte i skolan, utan vi hade ju, vi var ett gäng, det var Orn Hargraves och så var det en kille som hette David Gek som är en tjeck och så var en islänning. Och vi fyra hängde ihop mycket, pratade engelska med varandra och sånt där. Och då vi gick i tyska skola två gånger om dagen, eller två timmar om dagen. Och sen efter det så var vi lediga, då var det mycket, tränade vi extra eller ja, hängde på träningsanläggningen ganska ofta. Så man får ju enormt bra träning och så får du spela med de absolut bästa i din ålder hela tiden. Så det var, de vet ju vad de gör. De vet vad man ska trycka på för att få nästa nivå. Sen har du varit i Bayern München, visst, då är det lättare att ta nästa steg. Om du ska gå till Frankfurt eller Köln eller något mellansteg på vägen, så är det ganska lätt skulle jag säga. Även från reservlaget så är det ganska lätt att hitta kanske en Bundesliga-klubb som är mitten och neråt. Så det namnet väger så tungt när du ska välja. Om du säger att det funkar inte i Bayern München, då går du vidare, typ som jag gjorde till Nürnberg kan man säga. Att du har en hyfsad fallhöjd helt enkelt. Ja, precis. Man har en enormt bra chans att ta dig till en annan bra förening. Och jag tror att det är liknande även om du har Manchester United i bagaget eller om det är Milan eller Juventus. Hur viktig var Björn Andersson? I svensk media framställs han ju ofta som att han ligger bakom många av spelarna. Var det så eller är det lite överdrivet för att vi är svenskar? Nej, men han har ju satt träningsupplägget. Det var han som tränade mig i Ajugen där. Så han kör ju på sitt. Han vet ju att det här funkar. Och sen tror jag han är inte rädd för att ändra sig heller, tror jag. Han är inte så att han märker, jag tror att han har ändrat sig lite till och med sen jag var där. Hur han byggde upp en veckas träning och hur han ville få fram. Vi spelade ju 4-3-3 mycket. Jag tror inte de gör det lika mycket nu. Jag tror de är mer flexibla. Så, men han har, jag tror han har en klar och tydlig bild och han kör på det stenhårt och då är det ju bra för då är alla med på det. Är du förvånad att inte han är större i Sverige så att säga? Att man inte utnyttjat honom mer i Sverige, men när han jobbade med Hässleholm, nu jobbar han med Halmer liksom, som ligger i division 1 och ja. Jag tror att om han vill göra det så vill han ha en roll som är ganska tydlig. Jag tror många, jag tror även Patrik Andersson var inne på samma spår. Om han nu skulle gå in och ta någon roll så ska det vara någonting rejält. Jag tror inte att de vill gå in och göra något halvdant någonstans. Så då är det lättare för Jonas Tern att ta Värnamo och bygga om exakt hur han vill ha det. Eller Björn Andersson så att han får bygga om exakt hur han vill ha det. Så det, jag tror att om de vill göra någonting så vill de gå in i grunden och bara... Ja. Kan det också vara det här lite tyska som inte riktigt passar svenskt kynne? Ibland känns det som att man är så rak och tydlig och tuff. Att man, som Patrik Andersson säger, ja, men jag vill in på högsta nivå. Ja. Jag är liksom bäst i princip, ja. Det är ju det han säger. Ja. Ja. Ja, men liksom man får, de är beredda att gå över lite lik. Och det gör man inte i Sverige så gärna. Att liksom man är ganska snabb att ta hand om de som inte funkar också. Liksom, jag tror utlandet funkar inte. Nej, då hittar vi någon som gör det istället. Då kan du gå till Augsburg eller någon mindre klubb eller Nürnberg kanske. Men liksom ja, det här vi kör på och funkar inte för dig, då säger vi lycka till och så hittar vi någon som vi vill och gör det jobbet liksom. Så det, jag tror att det kan vara tuffare direkt här, så.
Du fick ju spela mittback i Champions Leagues gruppspel 99 mot Kiev. Betydelselös match. Jag läste, du sa själv att en tidning skrev, de skickade inte ens B-laget, Bayern München skickade C-laget till Kiev när du, Patrik Andersson, var mittbacka. Hur hanterar man det? Är inte det tufft att läsa? Ja, men det var ju så. det var ju klart. Gruppspelet var ju klart. Eller... vi kan man säga där, jag var inte så delaktig, men vi var där gruppspelsegrare klara där, och sista matchen så det var... Jag tänker mig bara som liksom ung, man är på uppgång och så liksom klassas man inte ens som C-laget. Jag kan se charmen i det, jag kan se rulla, jag tog inte åt mig där ett dubb faktiskt, det var ju så liksom, jag var ju inte det är klart, om de andra proffsen riktiga som kanske inte var startspelare såg det, så kanske de varit mera än vad jag som absolut yngst fick spela. Jag var fortfarande bara enormt glad att vara med. Så, men sen kanske en Alexander Sickler som var ut och in i laget hela tiden, han kanske tog åt sig mycket hårdare och tyckte att vadå, jag är ju en avlagsspelare. Liksom. Hur hänsynslöst var det på träningarna? Man hör ju ofta att Bundesliga och Tyskland att det är väldigt tufft och man har bonusar efter om man spelar och Det A-laget är tufft. Det är liksom Oliver Kahn och Effenberg här. De är egoistiska och egenkära. Liksom, och kan liksom, de kan ju lätt så skrika att liksom, kapa benen på honom. Eller liksom, men skada, liksom, rent ut sagt, men skada den där jäveln. Eller något sånt där. Något så här, helt absurt. Liksom. För de är... Ja. Men jag kan säga att alla var inte så. Vissa är ju... Vi hade liksom Jens Järnemi och Torsten Fink som var liksom bra lagspelare och schyssta och som verkligen kunde hjälpa till, i alla fall hos yngre. Sen var det alltså Oliver Kahn och kanske Effenberg och kanske Nianker som liksom älskade att trycka ner yngre ännu mer liksom och verkligen titta ner på oss som vi var. Hur upplevde du det? Det är jobbigt. Det var jobbigt. Var det någon av dem som skadade dig? Nej. Jag klarade mig bra faktiskt. Jag är inte den här provocerande spelaren som liksom folk, fan passar bollen liksom. För jag passar ganska snabbt om jag får den. Jag håller inte i den och jag börjar inte dribbla. Vi hade en från Ghana, Emmanuel Bentil, som han är en sån här som är tvungen att göra en överstegsfint så fort han fick bollen. Bara för att. Och, jag tror att varenda gång han gjorde det så sa, var det Egon Korde som var andra tränare. Det var när Trapattoni var tränare. Och liksom bara, spring! Fick han ta ett varv med planen så fort han gjorde den överstegsfint. Så det, nej, jag klarar mig bra. Jag har varit omtyckt, men det är för att det är väl som nu. Jag spelar ganska enkelt och rakt och folk vet vad de får och vet vad de har med och sånt där. Så det underlättade för mig det. Ändå valde du att lämna för Nürnberg i andra Bundesliga. Var det för att du kände att jag kommer inte fram i Bayern? Nej, det var... Det hade gått bra också för mig. Så det, liksom, jag spelade i reservlaget i regionalliga och spelade nästan varenda match. Och det hade gått bra och jag kände att nästa steg, det var dags för det. Och jag ville nugga vidare och jag hade ganska tidigt kontakt med Nürnberg. De gick nästan upp det året som jag skrev på, men de missade precis på slutspurten. Så man vet inte vad som hade hänt där. Hade de gått upp i Bundesliga, då kanske man inte vågat satsa på mig lika bra. Så det kanske var tur det. Men det var, alltså det var ju Marcus Babbel, Sammy Kufor, Matheus var där och Thomas Linke. Det fanns ju så många, så det var verkligen, jag var verkligen C-uppställning. Sen hade jag säkert fått en truppplats och sånt där, men jag hade inte fått spela så mycket. Så det var rätt av dig att ta ett kliv ner så att säga? Och ja, alltså Owen Hargreaves, vi var ju tillsammans ganska mycket. Han var inne i mitt fält där, han stannade ju och han fick ju var med i den här generationsskiftet. Så man kanske hade, om man hade väntat, ja, det är kanske 2 år till. Och då hade jag varit med i generationsskiftet när Schweinsteiger kom. Och, ja, det är för jag kommer ihåg Schweinsteiger när vi var små. Han är 2 år yngre än mig och sånt där. Och var väl inte så här mega supertalang, men han höll i, Owen Hargreaves höll ut. Och sen fick de komma in när det var generationsskiftet, när alla de här... När Babbel försvann och Mattias och Effenberg och Didi Hamann, Mehmet Scholl. Det är ju jättemånga som alla var på samma åldersgrupp. Så det hade... Alltså får man vara med om sånt, då är det ju bra. En sån här generationsskifte. Men
Men hur var det att spela i Zweite Bundesliga med Nürnberg? Det var ju det var jättebra. Det var mitt genomslagsår på seniornivå. De hade ett bra lag, missade precis att kliva upp och behöll stommen kan man säga, och så lyckades han fylla på. Vi var tre stycken som kom från Bayern München. Jag och sen vänsterbacken i samma lag, och sen David Jarlim, tjecken, som kom. Han hade ju en bra karriär i, jag tror, i Hamburg och sånt där. Så vi fyllde bara på det de hade. De hade ju bra spelare, lyckades behålla en kille, Jacek, en polack, vänsterytter, jätteduktig, och även kaptenen Martin Driller, som är sån här klassisk, lite så här klassisk division 1 målgörare. Gör alltid sina 15-16 kassar, aldrig 25. Men liksom jobbar hårt, knuggar, och han var ju kvar, så vi sprang igenom den där serien ganska lätt. Vi vann väl den med 2 omgångar kvar, tror jag. Så det var ju det var ett härligt år. Var det häftigt att spela i Tyskland? Jag menar, idag på senare år har du tysk fotboll fått ett väldigt genomsvar. Man skriver om trycket på läktaren och sånt. Det var väl likadant när du spelade? Ja, alltså Nürnberg har ju alltid haft en bra fanbase. Liksom har varit ganska ensamma i området, och det var ju där Adidas var, föddes i Herzogenaurach precis utanför Nürnberg. Och Nürnberg är ju en ganska historierik stad med Hitler som byggde ett kolosseum och allt möjligt där. Så det fanns ju, intresset var ju där och allting. Det kändes verkligen att Nürnberg var värda att spela i högsta serien med intresset som fanns. Och du hade Klaus Argenthaler som tränare. Var det ett bra sätt att lära sig, just att man kanske inte, en del är väl kanske rädda att lämna just en position i Bayern München, även om man inte har kommit så högt upp för att ta ett kliv ner, men jag utgår från att det var avgörande just för att kunna ta sig vidare uppåt sen. Ja, alltså Augenthal, jag känner inte till så mycket om han som person, men man har ju hört han var stor gammal mittback, ja, i precis, Bayern München, var precis gammal liksom Bayern München-legend. Så, men han, det var ju perfekt för mig liksom, egentligen hans sätt att se på det. Det var ju speluppbyggnad, mycket boll i backlinjen för att spela upp den och hitta trianglar och sånt där. Det var ett stort ansvar, jag och Thomas Kosen, en polack som vi spelade mittback, att vi skulle ha mycket bollen och få upp den, och det var väl så som han gillade att spela lite grann. Så vi gnuggade enormt mycket med fyrbackslinje, enormt mycket, och det både defensivt och offensivt. Så lärde vi mycket där, absolut. Även om inte alla som spelat i Premier League tjänat som dagens stjärnor, där snittlönen ligger på 30 miljoner om året, är det ändå svårt att ta till sig att David James, Keith Gillespie och en hel del andra stjärnor redan bränt alla pengar och dessutom är i princip bankrutter. Och det är ju tyvärr en relativt vanlig fälla för många, både i Premier League och i de amerikanska proffsidrotterna, och väl i proffsidrotter världen över. Att man kommer från enkla förhållanden, tjänar otroligt mycket pengar och fattar inte riktigt att man måste tänka på framtiden. Helt enkelt gör man av med lite för mycket pengar och har kanske lite för roligt. Ja, det är ju oftast unga killar som inte är riktigt vana vid och kanske ta hand om sig själva, och som råkar vara bra på fotboll, och det är en massa kul som hänger med. Nils-Erik Johansson vet ju lite hur det där är efter att ha blivit köpt av Blackburn för runt 30 miljoner kronor och kommit rakt in i Premier League-cirkusen med allt vad det innebär. Du stannade inte i Bundesliga, utan Blackburn Rovers kom in med ett stort bud, 35-40 miljoner. Hur kändes det? Det var ju häftigt. Det hade gått bra. Jag tror det var bara 6-7 matcher in i Bundesliga-säsongen där. Så jag kommer ihåg det. Blackburn var i stort behov av mittbackar. Många skadade där. Jag tror både Henning Berg och Craig Short var skadade. Deras mest rutinerade mittbackar. Mina föräldrar, kommer ihåg, var på semester i, de brukar åka på semester, sådana här båtsemester i Kroatien där de seglar med sina kompisar, så det gick inte att få tag på dem. Så, men jag och min agent i alla fall, vi åkte över, och det tog väl bara några dagar så var det klart. Så det var häftigt, 3 miljoner pund tror jag var som jag fick gå för. Så
Nej, det var häftigt. Och sen var det ju, liksom, jag var 20 år, hade inte slagit min i landslaget riktigt och ville väl ta det steget, och Premier League är högre rankat än Bundesliga. Det var det då i alla fall. Jag vet inte om det är det fortfarande nu kanske. Ja, det är där de tvistade lärare. Jag tror att Bundesliga är på väg om i varje fall rankingmässigt. Men då var ju Blackburn ändå en storklubb. Nu är de ju i Championship, men då var de ju en storklubb och hade vunnit ligan några år tidigare. Så kände man det, att det var liksom, det här är ett steg upp? Ja, det var det nog. Jag ska säga att klubbarna nu är ganska lika i sig. Det är inte de största klubbarna, men en ganska respekterad mittenklubb. Jag ska säga att supporten är nog lite mer i Tyskland, även i Nürnberg var det där. Men det var ett ganska tryggt steg. Det fanns den här kraven. Det är en klubb som har haft framgång och vill ha det igen. Men det var inte det här att du måste inte vinna varenda match. Jag ska säga, första året när jag kom, då hade de det här laget som tog steget upp. De var ju nere och vände i Championship ett år. Och det laget som spelade, de spelade upp. Och det var ju Tugay och Damien Duff och David Dunn. Henning Berg var med. Det var ju många duktiga spelare. Och framförallt Damien Duff och say, Matt Jansson och Dunn. Det var ju liksom spelare som bara var redo för nästa steg. Så jag kom in i ett bra läge där faktiskt. Med ett lag som var liksom i framgångsvåg. Jag tror vi kom sexa det året också, så det var en bra placering för oss. Hur svårt var det att ta plats? Nej, jag kom in direkt. Så det var lite, jag hade inte kunnat träna för det var sådana försäkringsfrågor. Att jag var tvungen att skriva en helt. Så jag hoppade i stort sett nästan rakt in i en match. Och vi vann i den matchen med 7-1 tror jag det var. Sen mot West Ham hemma. Så det var liksom, det var en ganska lätt match att börja. Jag tror vi ledde med 4-0 efter den första halvlek. Då är det ganska skönt att spela. Nej, jag kom in jättebra. Även här, jag har haft lite tur med det kanske genom åren, att komma in i ett bra när laget bygger, och det är liksom en framgångsvåg i hela klubben. Känner du att din spelstil passar bättre i England än i Tyskland? Ja, det kanske då var lite mer nyktigare att kampa, och jag gillar väl det faktiskt. Det var ju ganska mycket spel med bollen, jag trivs med det också, så ja, det är svårt. Man dras ju med i England med trycket där. Det är lite snabbare, lite mer passion, lite mer tacklingar. Så är det ju. Så det jag hade, ja, jag skulle säga ganska lika, men snäppet bättre i Premier League för mig. Hur var det att vara en del av just Premier League? Alltså, jag har ju inte stannat upp och tänkt på det här. Det är inte så mycket, men när man väl är inne i det, då kör man liksom på något sätt. Det kanske är på gott ord. Ibland ska man kanske stanna upp och analysera lite vad man håller på med, vart man är på väg och vad man vill egentligen. Men jag har bara hängt på och kommit in och varit lite av en kameleont egentligen, kunna ändra mig efter hur det har sett ut överallt. Jag har liksom spelat både vänsterback också, och i Tyskland var jag bara mittback, men det var mer med vänsterback där, för att jag såg kanske att här fanns det utrymme, och då kan jag ändra mig på det liksom. Jag har aldrig varit en lika offensiv, men jag har haft en hyfsad vänsterfot som jag kunde använda. Just den ligacupen som du tar upp, det var ju den stora triumfen. Hur var den känslan att gå hela vägen? Ja, alltså, om man kollar vägen fram, jag tror inte vi mötte ett Premier League-lag på hela vägen, så vi hade en ganska trevlig väg fram till finalen. Och sen var det ju Tottenham, och Tottenham var väl stort sett säkra på att de skulle vinna. De hade ju ett ganska bra namnkunnigt lag. Men jag fick något klipp från dem, för det var så här 15 år sedan. Så jag såg något klipp, någon som skickade mig BBC och kollade en så här 30 minuter. Så vi jobbade jäkligt hårt för varandra. Jag tycker det såg inte så mycket ut för världen det vi var egentligen. Men vi jobbade för varandra och var ganska raka. Sen hade vi Matt Jansson och Andy Cole på topp, och de... Då kommer man alltid göra mål, känns som, om man har de två där framme. Det känns som att Blackburn ett tag sen blev liksom en plats där stora spelare, typ Andy Cole och liknande, efter att ha spelat riktigt stora klubbar, så kunde man bo i närheten av Manchester, så kunde man ändå vara kvar i Premier League. Ja, vi var lite reject-klubbar. Ja, precis. Även när vi fick in Marcus Babbel från Liverpool, men han har ju varit sjuk men behövde speltid. Så jag kan se den. Gav det en speciell känsla av att revansch eller driv? Eller var man bara bekväm med att du är kvar i Premier League?
Alltså det som var bra med, om man säger Manly Cole, att han hade enormt höga krav. Och det var liksom de kraven han hade när han var i United och liksom få bollen på exakt det här stället. Liksom vi hade ingen Scholes i vårt lag som kunde... Vi hade Frey Tugay, men så han kunde varit, han kunde vara enormt frustrerad på oss när inte bollen kom exakt i rätt tillfälle. Men det var ju bra för oss. Vi utvecklades ju liksom. Och sen, han var ju inte världens hårdaste jobbare när det var träning. Men när det var match, då hade han en liksom stolthet i sig att jag ska göra mål oavsett vad som händer. Jag är en ikon. Jag gör alltid mål liksom. Så, det höjde ju oss andra, tycker jag. Det var ju många som kom liknande, alltså Dwight York följde efter, sen Marcus Babbel kom och vi hade väl Dino Baggio och Hakan Zucker också på besök något år, så det kom spelare som var vana vid höga krav hela tiden. Om man jämför England och Tyskland, kan du göra det? För att åtminstone bilden då av England var ju att den inte fullt hade professionaliserat, alltså om jag tänker på kost, sömn, dricka bärs, ja du vet som... Ja, det var, jag tror i England så slutade man lite utbilda spelare även i A-laget. Det var inte samma träning skulle jag säga. I alla fall i början när jag var där, när Graeme Souness. Sen när Mark Hughes, det året när han kom in och han tog in, han heter Ed Nischwinski och sånt där, Arsenal. Han var ju en duktig tränare. Alltså gillade att vara på planen med koner och han ville ju lära folk liksom. Lära ut och se spelare bättre. Men innan han var där så var det inte så mycket. Utan det var mer ut, värma upp, keep all, två mål, slut. Varenda dag. Samma. Och sen dagen när match var lite kvadrat. Zonis var med. Ja, var det för mycket trafik då kanske inte han kom till träningen. Det var liksom... Är det sant? Det var ingen utbildade... Liksom han var ju riktig manager kan man säga. Han kom ju ut efter uppvärmningen och... Ja, liksom tänkte, nej men jag kan vara med idag och spela. Liksom bara hoppar in och kör. Liksom, gjorde lite som man ville. Så det är väl det. I Tyskland var det ju utbildning hela tiden. Att man hela tiden tränade. Vi tränade hela tiden taktik, fyrbackslinje och liksom mittfält. Hela tiden gnugga, flytta över och hitta passningsvägar. Och hela, det var ju mycket mer, ska jag säga, ja, utbildande träning för alla. Oavsett om det liksom var 30 år eller om det var 18 år. Men är det inte konstigt att man i England körde så länge? Jag utgår från att det inte är likadant längre. Nej, men jag tror att det har med tränarna att göra. Alltså England har ju aldrig haft högst utbildade tränarna. Liksom, de ligger sist på alla listor om det jämför med Spanien, Tyskland och liksom Frankrike och Holland. Att alla de här andra länderna har ju många, många mer liksom, utbildade pro-tränare liksom. Jag tror i England är det jättemånga gamla spelare som har kommit in och fortsatt liksom det de lärde sig. Och det har inte riktigt varit... Nej, jag tror inte det har varit tillräckligt mycket utbildning. Liksom. De har kört på sina meriter men de kanske inte vet hur de ska lära ut det alla gånger. Utan de kanske väntar sig att folk ska kunna det. Så det... Hur var det? Jag tror jag läst någon gång du själv sa att jag menar 20 och några år och... Man kanske inte då har lärt sig exakt hur man ska ta hand om sin kropp. Det blev mycket utekvällar och liknande. Hur var det? Det var ju jäkligt roligt. Men visst var det alldeles... Om man ser nu tillbaka så var det väl lite för mycket. Det var det. Man var inne i det och liksom, det var inte så att jag var själv. Utan jag hängde på de andra. Jag visste inte om liksom, vad man ska gå på en tisdagkväll eller något sånt där. Så jag hängde ju bara på honom. Ni ska följa med, ska ut och käka, ska vi göra här? Absolut liksom. Jag är singelkille och hade inte gjort det. Då har jag suttit hemma och liksom beställt hem en pizza kanske ändå. Så det, men det... Vem ska lära en det? Att man kanske inte ska gå ut så mycket eller? Träna. Jag vet inte. Han var med själv kanske? Ja, kanske. Nej, han var inte med så där, det var inte. Men han gillade, han hade sitt vin, Souness. Nej, men det... Det kändes som en norm på den tiden. Alltså alla, det var liksom, alla gjorde det. Det var liksom de som inte gjorde det var någonstans som kom från en kultur redan när man inte gjorde det. Så de fortsatte så liksom det var, jag tror Dino Baggio var väl ingen, han tog det ganska lugnt. Han var inte ute och flängde liksom. Men var man ute dagen innan match också? Nej. Det var liksom efter match var ju standard. Helgerna alltså var väl ganska, lördagen och söndagen var väl standard. Det var... Man spelade på lördagen så gick man ut lördagen och sen söndagen så brukar man vara ledig. Då körde man så här Super Sunday. Kolla fotboll på någon. Det var ju matcher hela dagen. Satt och kollade i någon
ja, typ hotellobbyn och sånt där. Så är det man. Sen för ett gäng andras kanske blev på onsdagen också. Så fortsatte det. Var ingen... Alltså man, jag skulle säga, jag är så pass ung så man klarar det då, tror jag. Och sen, han ingen, det var ju bara jag, så jag kunde ju sova igen allt efteråt. Eller gå hem efter en träning och sova ut liksom. Så det, man klarar, jag tror inte att det var världens nyttigaste, men det var inte så mycket så att det varit extremt, tror jag inte heller. Men det är väl, man behöver ju inte gräva jättedjupt för att hitta massa exempel på spelare som hamnar i kläm, som inte kan liksom hantera det. Ja, man har hört de här som inte kom ur. Men det fanns ju någon som gjorde det värre. Många skotska spelare, de drack ju hemma. Liksom. Det har jag aldrig gjort. Liksom. Att man sitter hemma för sig själv och dricker, det kan jag inte förstå. Och det var ju det vissa gjorde. Att även om att någonting de är bra på i England är ju faktiskt att dricka 2 öl och sen gå hem. Det kan ju inte vi göra i Sverige. Nej, det är liksom det är svårare. Den här pubkulturen där, att man kan gå till en lokal krog och sitta med 2 öl i 2 timmar. Liksom, och bara prata och snacka och sen köra bil hem. Liksom. Det är ju liksom fullt lagligt där. Och då, men visst, att sluta där. Det har ju inte vi i Sverige. Det kan inte vi göra. Får du ju 2 öl, då ska du få i 2 till så snabbt som möjligt också. Så vi kan ju inte stanna. Och jag tror att vissa spelare fortsatte också. Åkte hem och fortsatte med konserter. Just det att man kommer dit som 21-20-åring och så plötsligt tjänar man väldigt mycket pengar och man liksom mycket fritid och mycket... Hur ska man som klubb ta ansvar för det? Det är ju svårt för dem att liksom hänga med dig hem och sitta som dadda. Ja, vad... Alltså, det är svårt för att vi lär oss själva, vi lär varandra i laget. I alla fall om man kommer som mig. Jag tror att vi... Liksom, jag har inte någon förälder här, de visste inte om jag gjorde det. Eller riktigt. Hade de liksom kanske varit tätare på så kanske de hade sett om alla... Då kanske de hade, nej men du kan inte gå ut nu ska vi göra det här. Eller någonting liksom. Tror du det har påverkat din karriär? Nej, det är jättesvårt att säga, men det tror jag inte. Det är aldrig, jag skulle säga att det aldrig gått till överstyr. Liksom. Jag har aldrig missat en match eller missat en träning. Så det är väl där i sådana fall som man får börja liksom, ja, det är ingen som har sagt någonting. Liksom. Det är ingen som har märkt någonting. Så det kanske inte gör det helt okej, men man lyckades ändå, eller jag gjorde ändå mitt jobb till 100%. När kontraktet gick ut med Blackburn så tog du ner ett snäpp till Championship och Leicester. Mm. Vad var bakgrund till det? Fanns det inga bud i Premier League eller? Jag kunde vara kvar i Blackburn. Mark Hughes var där och han sa att vi har gärna kvar dig och vi gillar dig, men vi kan inte garantera att du kommer spela i stort sett. Och jag ville ju spela, så vi hade en av tränarna som var i Blackburn för akademilagen, Rob Kelly, han gick till Leicester. Och jag trivs bra med han var jätteduktig. Så han hörde av sig, jag var även i Stoke och snackade med Tony Pulis. Men ja, Leicester kändes bra, liksom lite så här sovande jätte, var väl där, bra förutsättningar och... Liksom, truppen kändes ganska intressant, ganska ung trupp. Så jag trivs jättebra där också. Vi hade det tufft det här de åren. Vi är ganska oerfaret lag. De 2 när jag var där, men vi lyckades gneta oss kvar de 2. Men det var inte aktuellt att stanna vidare i England efter det, utan det... Det var någonstans där jag tröttnade lite på fotbollslivet där. Var det 2006 där och kände att nej, jag tror jag kände att jag började missa saker hemma. Liksom julafton, födelsedagar, nyår och folk började bli äldre liksom, mina kompisar hemma. Grejen var att jag missar ju lika mycket nu ändå. Det visste jag inte då, men så jag ångrar ingenting, men visst, om jag ska ge något råd till de som är unga så skulle jag säga att kämpa, ta liksom, är lite tufft, så försök hålla dig kvar där ute så länge det går. Du kommer alltid kunna flytta hem, så är det ju. Ja, för tanken var ju när du flyttade hem så var det, kändes det som att AIK gjorde en värvning för att du skulle studsa ut igen liksom. Ja, alltså jag hade det målet också, att fortsätta spela eller att liksom
komma in och få liksom rejäl träning, rejäl försäsong och allt det där. Och, liksom, och samtidigt vill jag jämföra mig själv med allsvenska spelare. Spelare som jag, när jag kom till AIK, det var ju liksom Niklas Karlsson som jag spelade med i BP. Nere Sandberg, vi gick i samma plugg i Jökulsberg. Och det var ju massa killar som jag kände, som jag ville, liksom, jag ville jämföra mig med. Se hur ligger jag och är jag så bra som jag tror jag är, så ska jag kunna vara en bra spelare här och kunna... Ja, men egentligen hade du velat stanna ute några år till så här efter? Jag kan inte säga att det, alltså, allting, det funkade bra. Alltså, när jag flyttade hem så fick vi barn, jag och min fru direkt. Och det var enormt tryggt på det sättet. Okej, min fru är från England, men alla de där sakerna gick liksom, det passade bara in också. Så jag kan inte säga att det hade varit bättre eller sämre. Det är jättesvårt att säga. Jag hade säkert tjäna mer pengar om jag är utomlands och så är det säkert, men det livet vi har nu med två grabbar och hur det funkar med skola och all den verksamhet, det är jättebra tycker jag. När det gäller att flytta hem till AIK, är det någonting som gör att du känner mer än bara det rent sociala, att det här var rätt? Exempelvis jag tänker på derbyna som ju har fått ett otroligt uppsving i perioder, som jag antar, men det kan få samma tryck kring Leicester. Det var ju, ja, jag skulle säga vissa absolut är jättebra tryck och det är härliga matcher, men de matcherna liknar ju ganska ofta kanske en normal match utomlands, även i Bundesliga, så det där jag blivit kanske lite van, kan man säga, att för mig är det inte lika ja, jag blir inte, det är häftigt, men jag blir inte påverkad på det sättet. Det är lite blasé på derbyn. Ja, precis. Ja, jag blir bara inte påverkad skulle jag säga. Och det är väl ganska bra, men det är väl den rollen jag kanske har nu också, med att vara lite lugnande och liksom, oavsett vad det är för match, att man liksom, jag gör samma saker hela tiden. Jag ändrar mig inte om det är liksom Strömvallen eller om det är liksom Ullevi. Jag fortsätter göra samma saker hela tiden. Liksom, och då, så när det är Djurgården eller Hammarby så kan du själv, ja, det kan egentligen lika gärna vara jävligt. Ja, precis. Ja. Och är inte det ändå svårt att man inte kan, eller är det en nyckel till att det är bra att man inte taggar igång för mycket? Alltså, jag skulle säga att det är bra. Alltså, jag har hellre en hög lägsta nivå, ska jag säga, än bara hitta toppen hela tiden. Jag tror det är det som... Det beror helt på vilken spelare man är, men ska jag säga som back så är det ganska skönt att veta hela tiden att men här kör jag hela tiden. Sen självklart i derby så blir det mer, det blir lite mer ånga, det blir det mer att man liksom ibland, nej, men man vet att en tackling kan få mer effekt än vad det kanske får i Gävle borta. Så är det liksom, att ibland man, det är något läge högt upp på deras plan, man säger om jag tar en tackling här så får det en bra effekt. På Strömvallen så har det inte fått någon effekt alls, då är det bara onödigt att ta en tackling egentligen. Så det är små saker som gör ditt derby skulle jag säga. De här små sakerna, det är det som triggar igång. Liksom för min del är det ju en tackling och för Nabil så är det ju en dribbling. Så det är olika sätt. Under de här åren i AIK, har det funnits några förfrågningar utifrån eller dog det lite när du flyttade? Väldigt, väldigt vagt, men det har ju varit, det är väl mest varit själv när kontraktet har gått ut och sånt där. Man har vart inom Bosman tidsramen att men det är inga konkreta utan väldigt vaga, men det har inte varit, det kunde låta intressant, det är lite så här Qatar och sånt där liksom, kanske liksom Kina, men det är mycket deg. Ja, precis, men man har hela tiden vägt upp med familjesituation och åldern på mina barn och sånt där, så det är inte. Vi har alltid sagt att vi är inte för rädda för att göra det, varken jag med fru, men än så länge så har det inte väckt över till flytten. Nils-Erik Johansson spelade i ungdomslandslagen och var given i U21-landslaget. Men sen blev det aldrig så mycket mer. Ja, det är klart han har gjort några landskamper, men det där riktiga lyftet har uteblivit. Varför? Ja, det kan man fråga sig. Och Nils-Erik Johansson har naturligtvis sina egna teorier. Det närmaste han var ju nyligen när han var på semester på Ibiza och det blev plötsligt ytterbackskris och han flögs från en semester som kändes som att den hade varit rätt så glad till Wien och det svenska A-landslaget.
Men det blev inte mycket mer av landslagskarriären. Och det trots att han hade mycket goda relationer med Erik Hamrén. För det var ju faktiskt den gamle förbundskaptenen som övertygade honom att lämna BP för AIK en gång i tiden. Det är kanske inte så många som vet att du hade Erik Hamrén som gympalärare när vi gick på fotbollsgymnasiet i Jakobsberg. Han på något sätt plockade över dig från BP till AIK. Det var kanske lite konfidentiellt, lite slamkrypa på den tiden. Jag fick en femma i betyg också. Ja. Extra betyg. Så det det var ju olika Norling. Ja, precis. Men det var de som lockade över dig till AIK. Så exakt hur det gick till vet jag inte, men på något sätt så. Men du har inte haft några fördelar landslagsmässigt med din koppling till Hamrén. Där det var någon gång du blev inringd på din pizza. Han ringde in mig för 2 år sedan, ja. Så det, då behövde han lite hjälp. Så det är inga problem, jag hjälper gärna till. Så. Kan du vara lite besviken att det inte blivit mer med landslaget? Jag menar, du har ju spelat mycket pojklandslag, du var given i U21-landslaget, tog till och med du var kapten. Och sen så har det aldrig riktigt blivit något i det riktiga landslaget. Nej, det är svårt att säga. Man lyssnar på tidigare, jag lyssnar på Pontus Farnud här på din podd. Han, det var det här med vilken generation man kommer i. Och den när vi var på väg in, det var ju en rejäl stomme där. Först med alltså 94-gänget, hur länge körde de på? När det var Andersson och Björklund. De höll ju på ganska länge, Roger Ljung och Roland Nilsson var det, va? Men sen efter det så kom ju mycket av Erik Edman. Det var Mjällby, Andreas Jakobsson, Teddy Lucic. Ja, Mellberg. Och sen kom Maje in. Maje är väl också en sån här late bloomer kan man säga. Som var ju Maje, det var Daniel Majstorovic. Ja, Daniel Majstorovic. Som var ju enormt stabil i 3-4 år tillsammans med Mellberg där. Så det var, man kom bara inte. Det var liksom, det var den generationen. Det var svårt för oss att komma in. Jag tror till och med Pontus nämnde det själv för hans skull. Det var svårt att komma in. För det var en ganska gedigen stomme där. Och de bytte inte ut så många spelare. Den här 19-20 mannen som är med men som inte är med på, som sitter på läktaren. Det var ganska svårt att komma in där. Det tog tid för ganska många av oss. Liksom Zlatan lyckades. Han är exceptionell. Elmander kom väl in efter ett tag också. Som är samma årgång. Men det var inga backar som riktigt tog det steget. Känner du själv att du hade kvalitet nog för att vara med? Absolut. Ja, det är jag. Nej, men var du, satt du i Blackburn och var besviken? Varför blev du uttagen av Lasse och Tommy som det var då? Nej, det kan jag inte säga. Det har aldrig varit. Jag har kört på. Jag har hittat andra sätt och liksom de här helgerna när det var landslag, då fick vi andra ledigt. Så det var ju liksom någonting gott i runda. Att man kunde åka hem även en helg. Så det var ju trevligt det också. Självklart hade jag hellre varit med landslaget och spelat. Men jag har aldrig grämt med, kan jag säga. Har det aldrig varit någon riktig drivkraft heller? Med tanke på att du ändå gick, känns det som alla steg i landslagen och upp till U21 och var kapten där, så. Det kan ju ha kommit in en form av nöjdhet. Att man är ganska nöjd där man är. Liksom har ett trevligt liv och liksom pengarna kommer in och sånt där. Så det kan absolut vara. Att det liksom hade du mycket kontakt med Söderberg Lagerbäck? Var de och kollade på det eller? Nej, inte vad jag vet. Det var någon annan, någon tredje som var scout. Det var Roland Andersson som också var. Roland Andersson var säkert scout och sen Thomas Sjöberg kan du också vara scout. De kan säkert varit och tittat. Det tror jag. Det var ju många spelare med Ljungberg och Mellberg och Erik var ju alla i Premier League samtidigt. Så de kan säkert ha sett någon match. Men det är aldrig så att jag hade kontakt eller någon telefon heller. Det var ett tag när jag precis kom till Blackburn. Då var jag med i systemet i 2 år kanske. Att vara med i EM-truppen, följde med. Du var med i den här bruttotruppen när man tar ut 35 spelare. Ja, ungefär kan man säga. Sen var jag med, man kan säga 20-truppen och var den som satt på läktaren när jag var ungen borta eller sånt där. Så man märks ju inte då heller, fast man kanske är med i truppen och tränar och sånt där. Men jag kom aldrig riktigt in på bänken och sen, utan jag var den här 18, 19, 19, 20.
Tror du skulle få någon chans när du ändå gick rätt bra i AIK och Erik Hamrén kom in? Jag menar du... Ja, han kom in och styrde om ganska rejält. Vilket var positivt till en start. Med 4-2-3-1 och tog bort... Han ville vara lite med fart och fläng. Vilket var, det var ju kul att höra. Det var ju liksom uppfriskande. Jag tror inte att vi hade spelarmaterialet för det, tyvärr. Det var väl det som... Ja, för det är en intervju när du jämförde sig sista åren, en landskamp under Lagerbäck sista åren, då såg du hellre Scrubs på trean än på den landskampen. Ja, det var något år jag kollade på. Det var en Irland och mötte hemma, det var så 1-1 på Råsunda. Jag hade en massa kompisar som spelade i Nordirland där som var, jag tror var i Leicester, och liksom det var dödens död. Det var inget roligt. Nej. Men Hamrén kom ju in med åtminstone snackar han ju ett annat sätt, men inte ens där har du någonsin varit liksom aktuell. Nej, det har inte varit. Han kanske var sur. Jag var över träffa han träna, var det Århus eller Årborg? Ja, jag var över där innan jag flyttade till AIK. Så det var kul. Erik Hamrén och Rickard Norling var det som kontaktade. När du skulle flytta hem. Dina gamla lärare som hade rekryterat dig redan från BP till AIK. Lite i smyg. Men så att landslaget känns... Det la du ner rätt tidigt helt enkelt, låter och sånt. Alltså, men jag lade aldrig ner, alltså, hade det dykt upp, jag hade inte tvekat liksom. Även om det är januari-turnering så hade jag åkt iväg på det. Det är liksom en stolthet sådär. Jag hade aldrig tackat nej. Jag skulle aldrig tacka nej, det skulle jag inte göra. Utan men det är ingenting som jag går och väntar på. Så däremot, och nu har tåget gått. Även om du blev inkallad från semestern på Ibiza till Wien. Ja. Det var lite humor. Ja, det var kul. Det var många som var skadade och gravida var det väl. Ja. Som var, så det var nära. Men när man väl sitter där, då tycker jag det är lätt att kunna gå in och göra ett gott jobb. Det var Oskar som spelade vänsterback den matchen mot Österrike. Det är lätt att kunna spela där. Och sen var det väl... Var det Färöarna hemma? Var det Pia Bengtsson då som vänster? Ja, det kan det vara. Pia Bengtsson har ju varit här, så han har ju petat. Så ja. det är inga problem. Så du borde ha spelat egentligen? Det tycker jag. Du är tillhör ju den åldern att du ändå börjar kanske tänka på vad du ska göra efter karriären. Jag menar, du har kontakt detta året med AIK. För det första, fortsätter du nästa år? Jag kommer fortsätta nästa år, ja. Har du förlängt? Nej. Det har jag inte gjort. Det kanske man ska göra först. Men vi håller på. Vi kan säga att vi är ganska, ganska långt gångna. Inte helt klara. Men vi kommer med största sannolikhet komma överens. Spelar du ett år till då eller flera? Ja, det är längden som är... Du vill ha fyra, de vill ha ett. Nej, fyra kan jag inte se. Men det är svårt att hantera liksom ett år. Det är väl det som är... Det är väl det som är det svåra. Ett år ganska snabbt i fotboll. Det är väl det som är... Du skulle vilja ha två år till? Ja, ungefär. Sådär. Så det är väl där vi är ungefär. När tror du att ni kommer överens? Ganska snart, kanske en vecka. Fem, det är svårt att säga. Jag antar att det inte är pengarna som är det viktigaste för dig i det här läget, eller? Nej, det går inte. Det är klart att det är bra med en... Man vill ha en roll som... Eller pengar som speglar det man gör också. Det, så är det. Men det är inte där. Vad ser du att du ska göra efter karriären? Jag menar, man, på något sätt diskuteras det ju mer och mer nu. Att, jag menar, du tillhör en generation spelare som bara spelat fotboll i princip. Även för du har spelat mycket i Allsvenskan och så. Att när rampljuset slockar, att det är svårt. Jag menar, du har ju kollegor, Daniel Tjernström, som ju säger själv att han har haft lite svårt att hitta vad han ska göra. Absolut. Så, och liksom det, jag inte det viktigt där. Man, ja, även liksom fruns pappa frågar ju, vad ska du göra nu? Så är det ju. Det är naturligt när man börjar komma upp i ålder. Jag har inga tankar på just nu, så här, klart, det här kan man göra. Utan jag går ju tränarutbildning, advansutbildningen nu, jämte fotbollen. Och den tycker jag är intressant. Hjälper till och tränar AIKs 01, 14-åringarna. Så det är kul. Det är lite, jag tycker, ganska utvecklande och själv också liksom analysera. Då brukar jag analysera vad Andreas gör på träningen också, vilket han kan tycka är jobbigt ibland, antar jag. Andreas, han vill inte det alltså. Nej, ibland jag säger, vad är det vi ska göra? Vad är röda tråden? Men liksom, så, det håller han på tån också, antar jag.
Men det är en lätt väg att gå att bli tränare. För det, jag antar, du kommer in i, du har redan respekten. Liksom. Hade jag börjat jobba på Ikea så hade jag fått börja från grunden utan någon liksom, medhavd respekt. Liksom. Men i fotbollsvärlden så kommer man in som ganska kunnig direkt. Betyder inte att man är en duktig pedagog för det. Eller kan träna ut ungdomar. Det är en helt annan grej. Men det jag känner just nu, den dagen det kommer, är att det första jag kommer göra är att ta ett break. Sen hur långt det är breaket är det. Om det är en månad eller 6 månader eller ett år, det återstår att se. Jag ser fram emot de här helgerna. Liksom när vi bor där ute med våra vänner så är det, de planerar liksom, kan vi åka iväg och åka iväg med ungarna till Legoland och liksom, köra en lång helg. Liksom. Nej, det är mitt schema. Det finns liksom inte. Så det är många som ser mina vänner som börjar närma sig 40 och de grämmer sig över det. Och jag är den som ser fram emot att komma upp och bli äldre. Jag ser fram emot en dag när man kan åka iväg och ta en lång helg med barnen någonstans. Behöver du jobba? Jag menar, du har ju varit i Tyskland och Premier League kommit hem och fått en bra sign-on när du flyttade hem. Det är kopplat till livsstil, såklart. Hur man vill leva och hur mycket man vill resa runt också i världen, tror jag. Jag tror att det inte behövs. Det är jättesvårt att säga, men jag tror inte det. Men jag skulle nog bli ganska uttråkad också. Någon typ av inkomst i alla fall, och så man kan i alla fall betala vardagslunken, telefonräkningar och sånt där. Sen om man vill kanske resa någonstans så kanske man kan gräva i skattkistan då. Har du tagit hand om pengar och sånt? Jag menar, i England pratas ju mycket om Premier League-spelare som blir bankrutta och liknande. Ja, jag har haft bra hela vägen. Jag jobbar tidigt med Claes Jelfalk och har hela tiden fått ekonomiskt hjälp och rådgivning där. Så jag började ganska tidigt. Det är nu här i Sverige så är det ännu mer regler när det gäller massa olika pensioner och sånt där som det är bra att ha koll på. Jag skulle säga att jag är ganska insatt i det, i alla fall för en fotbollsspelare. Nu ringer din telefon. Jag är på upphällning, men jag har några frågor till. Jag vet ju att du sov ett tag på. Ja, precis. Det är min fru och det är troligtvis om jag kan hämta upp barnen eller inte. Ja, okej. Okay. Hur hanterar man att rampljuset slocknar? Alltså bara den känslan. Du säger ju själv att du gillar att spela med den här kravbilden i AIK. Att plötsligt gå, jag menar, tränar man AIKs 0-1 och så blir det inte samma. Nej, det är väl... Det kommer ju den dagen man får sitta på en bänk och säga att jag har faktiskt spelat fotboll själv. Nej, det antar jag. Men jag har många vänner som inte håller på med fotboll. Och som är liksom säljare eller vad som helst. Så i mitt privatliv så kommer jag undan ganska bra, tycker jag, från fotbollsvärlden. Sen jag är inte den här extrema strålkastkillen heller. Utan det är inte min affisch som är på Råsunda eller i AIK-shoppen, utan jag står för lite andra saker än vad kanske en Henok Goit och Mona Bill gör, som utåt är i stora varumärken. Även fast jag är från en förort jag också, så har de ett större varumärke där. Och det är ingenting som jag sätter någon större energi på. Så förhoppningsvis så klarar jag det bra. Men jag vet att det är omöjligt att säga. Även, jag tror det var Mackan Karlsson också när han slutade, som fick det ganska tungt ett tag. Och sen hoppade in och började spela igen med BP, tror jag. Så. Och Kärna är väl lite mitt emellan nu med... Vi får se vad som händer efter hans bok här. Jag vet att den tog ner mycket tid för honom att skriva en bok där. Så. Vi håller ögonen på honom och ser till att han har det bra i alla fall. Det låter bra. Du har ju varit väldigt lite skadad. Vad tror du det beror på? Jag höll på med mycket sporter fram tills... Jag spelade innebandy och handboll fram tills jag var 15 år. Vilket är nog i dagens fotboll ganska omöjligt, skulle jag tro. Och det var ju ganska hög nivå. Jag vann Sankt Erikscupen eller liknande Folksamcupen i handboll med Jökosbergs Goif. Och vann SM-guld med Järfälla innebandy. Så det var bra, hög nivå på alltihop också. Så det var en bra träning även där. En mångsidig träning. Och sen är jag säker på att det måste vara gener. Kanske också. Jag är inte explosiv, så jag har inte det här problemet som sprinters har, att de får bristningar och sånt där. Men jag är snabb i huvudet. Det låter bra.
Tack alltså mycket för att du ställde upp. Tack så mycket. Att det är spänt och hetsigt mellan medier och klubbar och storstjärnor ute i Europa är ju inget ovanligt. Och att det kanske till och med spridit sig en del till Sverige och då framförallt mellan en del stora klubbar och medier. Ja, det är en verklighet man får förhålla sig till. Därför är det otroligt skönt att slå sig ner med Nils-Erik Johansson över en enkel kopp kaffe i något videoutrymme på Karlberg där AIK tränar. Även fall han var oerhört svår att få tag på telefon efter att jag ett klartecken till poddintervjun, för han hade lite kaos som han beskrev det, så är det något befriande med hans inställning. Och kanske är det också därför han har överlevt så länge i AIK att han hetsar inte upp sig helt enkelt. Oavsett om det är derby eller Gävle eller vad nu som väntar eller en intervju, så går han in med samma inställning och gör sitt jobb. Och den typen av spelare och profiler ska vi vara rädda om. Podden kör vidare och det är nya intervjuobjekt bokade. Men jag vågar inte ropa hej förrän intervjuerna är gjorda helt enkelt. Så att ni får hålla utkik på fotbollskanalen.se eller så bara skaffa ni en prenumeration på podden via iTunes och Acast och podcast och allt vad det heter. Enklast sättet är ju annars bara att googla Lund och podd så hittar ni de 51 avsnitt som är gjorda hittills, och det finns ju många godbitar där om ni inte lyssnat på dem tidigare. Tack för den här veckan.